Og i vikene, da fikk vi en teltepost fra leieren under ungdomshusen og i Sunda kommune, og her vi fikk en prei om at de her øya en unge evnerøyke sångkvinne. Og i en av Værskatland så har det innspalt og kjive ut sangen Ferast og Jøkno Løyve, og i omsetter ur Slipping Through My Fingers vi Abba. Og vi da finnes jo vi kjenn av unge sångkvinne Helene i Kolvaløy, og leieren under ungdomshusen Gattenhuset Jørgen Gudmundsen. God morgen, velkommen til vår. God morgon. Jag kunde inte först greja sig inte fråga det är för en värskatland som det där var igångt vi. Ja, som i ungdomshusen så har vi ett jaunan värskatlander, imiska värskatlander. Och Helena hon är en av våra fast och vidkande här. Och hon är så kanske, du vet, och morra och hur sånt jag sin första kjolvan och hur vi är nu under tillnaga rum någon så rätt. Och vi tar då bara att hon synker faktiskt helt ovanliga gott, hade jag. Och så alla som sport vi om hur vi på vi för att göra något snäckbors ur då, jag för att utgiva en sank. Och så har vi lika som är och räka och lika som sätta upp ett projekt i eller så. Fyre och vi Helena. Helena, hur ser du uppleva att vi är parstare av Värskatland att göra en sank ut? Alltså det är det allra största att jag börjar så jag syns jag själv bara hemma. Så jag har alltid hållit att ta timmer ut nägra stanna och ifall jag kommer nägra vi vet när vi tar lite gärna så att det är störst för mig själva till att nägra och timma och jag har huvud för det. Så du har ganska synder som är runa, jag vet ganska synder vi hus under brusen eller i bilen och tar man kvartanläggen härst fra. Men hur ser månen för att jag skulle synder hemma för själva och så att skulle geva nägra ut? Det är alla större månader. Det är när jag är nervös att komma igång till ånderfölj. Tar man inte vän, vet du. Jag har också inte ett gott brudlopp. Och det var... Jag klarar inte att snacka att man lade den. Ja, det är alla större månader. Så det är också nervöpprenande. Är det också nervöpprenande att skulle spela sig lär i utvars nu? Ja, det är inte det. Lite ja, faktiskt. Hur länge har du annars sunt, Helena? Jag vet inte like, hur så långt jag har sunt, men jag har alltid tyma, jag har alltid haft hår för jag syns inte framför spegeln och så där. Så tänder karaoke och syns inte stående kameran och så där. Göran, nu synker du ju själv. Hur vill du lösa Helena som sångkvinna? Jag har alltid, efter min personliga mening, att Helena kanske är ett av största talenter som vi där är. Hon rann ikke bedre enn at jeg nekker enn du har vært etter før jeg vært. Og tog jeg jo, jeg synes at jeg vil gjerne teke han under mine vanger og føre henne frem. Du vet, så jeg at da jeg er svært yngre, da jeg bruker for at anker lukker som introduserer meg til tilnagheimen eller så. Da man er selv ute, hvis man ikke spiller et nekker instrument til dår og så er det. Så kan det være tål først at jeg prøver å komme til å utgjøre meg sang. Så vi tar at det var så høyppig at jeg lukket som er tilleggere og har vi akkurat for tilleggere, så er det jeg snakket som jeg lukket som kan fra vujer til ungdomshuset, eller som de som kommer på akkurat ned, eller så. Så jeg har alltid absolutt at Helena kan, hun er bare 16 år. Og hun altså, synker så rett, og hun er sånn ikke hosgått, og hun er så rett lengt fremme i munnen til, altså, med tilleggere. Så... Framtiden är björst, hvis hon tycker att jag är möjliga någon och hvis hon fär möjliga någon eller så. Det är ju nämnt att man bär sexan och är det att jag gör något vitt eller det väst. Hur stor pass är det tonliga annars av virksamheten i ungdomshusen? Det är vi röjna och det är det som är mer man gör vitt och mer och har mest man för att det är någon gång. Men så är det något som ska på sig ur och som tog man ordentligt väl. Men vi tar att det är en av munnens största hoppen, så är det näka som fyller mer än näka annan kvarfäll. Och i sin sanger som tittar var inspalt, han är omsätter från Slipping Through My Fingers och av förskån som nämnde innan Feras kök någon Luive. En sanger tja Abba, kvar katt snurrar han sig om i stortom? Så den ordentliga sangren Slipping Through My Fingers handlar om en mamma som är så lätt att döttena till sig färra eller sin dörr sort. Ja, og så tar han omsettet til før, og så gjør du en morgen til min som jeg skal synge som ung. Så han er morgen om at jeg som døtteren til mamma min, så får jeg ut i livet og oppleve alt det. Så det
Så du kjenner det etter i teksten? Ja. Jeg minnes, Jakob, da vi hørte at jeg har leidt av etter Tammo Sirkjeligeste sangen, da vi er sånn her, slipping through my fingers, og veldig ofte hauter av loftet som en sånn sorgblod i sanger. Så opplever du til Eisen, da du synger han, han er nok så sorgblod. Ja, han er det, altså. Han kan røre folk, jeg kan absolutt. Kjente du han av rundt og sang han selv? Jeg har hørt han for, men jeg kjente han ikke ordentligt. Altså, jeg har ikke lustet appa, så han er ikke så utkjent ut, jeg kjente sangen til dem. Ja. Men ikke slipping through my fingers, faktisk, men jeg fikk sett av for en måned. Det vi har kjennet seg etter en tekst, 16 år gammel, så har du livet og syndere opplivet, syndere, hukset du hvordan kan skaffe å skrive egne tekster? Altså, ja, jeg kan, ja, jeg har det. Kanskje man kan røyne, ja. Ja, hvordan er det alt, og annars gjør vi tonelagene i fremtiden, og du hukset om det? Ja, alltså jag vill gärna göra mig ut. Alltså det var mega skick och det var alltså det var ordentligt. Jag tror mig så rävliga väl. Så jag hoppas vännande till mig ut. Ja, men jag hade ju öllen för att du ska få premiärerna här i Gåa Morgon för er. Nu här i morgon vi får spela ett läge som tog som gin färast i köken Löve. Helena Kovalöj och Göran Gubbensen, tack för att du vet jag hon och bäst och ett nu vid till hela i framtiden. Stora tack. Tasku i hånd, är det klar nu att möta den hon? Smyles till tun, och du tisser med farväl. Fylltjer hon mer, medan tankan i lajta postur. Och vi lovi ansamär i skall. Fylltja mer ska Fyra kjøpt om livet Du og du vil gå i meg Og jeg løt Og i alle to gir Fyra kjøpt om livet Du Og jeg vet hva fylltja mer av Vi er nu Og som og gøtt Bestående Søk nå i vett hun er Svøvn tung og bra Hun og ennå Vi bare sida Smøyligst en møyn Tjene takning hun i bøy Reise meg opp Jeg skal skunde meg Skulle en berge Fyrast Jeg sørg jeg hos og venn Hånd ser ut Og vi idletja Atlan hver Vi dvida Og smuler og arbet ut Fyrra søkt om vi vet Du og du vil gå i meg Hver jeg løt ut We had let me if it has said no
hånd. Er du klar nu? Jeg møter til noen. Smøles til møyen. Hoved til sitt er farvel.